Vakna med Energy med Ola, Ellen och Paris. Vad stämt Alexander Sassis ena son är. Men alltså sluta kolla på massa kändissöner. Det här så jag höll också på när jag var 18. Hur går det med stolen där? Men jag sitter fast Halkar med sladden av. Igen. Aha. En gång smakade jag på en killes glass och då säger jag tack för smakprovet, men jag har herpes. Han blev skitsur. Och jag har inte herpes. Jag, inte det här, jag, på riktigt har inte... så har jag det. Jag hittade en annan grej här om Englands äldsta tant. Jag pratade om henne förut här i programmet. Hon fyllde 104 år för ett tag sedan. Och hon har då önskat, hon meddelade via tidningen att hon ville ha 5 stycken brandmän som kom. Snygga brandmän ska det vara. Som kommer upp och uppvaktar henne. Och de kom. 5 stycken brandmän och hon blev riktigt, hon var ju moist alltså. Hon blev pilsk. Ja, hon gick igång. Och hon har nu också idag gått ut med att om hon fyller 106, då vill hon att prins Harry ska komma. Åh, gud. Ja, eller... Åh, det är säkert. Ska göra Energy Rap Attack alldeles strax. Boom, boom, boom. Boom. Jag fan, är grym. Alltså, Daniel, kan du släppa ditt boom? Förlåt, alltså. Men jag känner mig så cool när vi rap attackar. Boom. Yeah, det sa du. Ja, vad fan. Nej, vad fan. Okej. Redo, Martin? Energy Rap Attack. Wow. Ben Mitkus featuring LNB. Okej. Vi har sett att du repat en bil. Vi läs på din kassastil. På din kassastil. För du gör inget åt den nu. Som sig bör när man gör som du. När man gör som du. Vi har förstått att du inte är high. För din tjejs bil är nu helt high. Ärligt, du gick det här till. Bilen stod ju helt still. Snälla, rara, söta Martin. Åk till verkstan nu. Vem ska laga och fixa lacken? Inte jag, men du. Daniel Paris har precis gått med i det här Hi My Name Is, yes. Ny dating app där man lägger upp ett 5 sekunder långt videoklipp. Ja, Sandy, Web Sandy rekommenderar oss därför ut. Och det här är som att kolla på Idol auditions. Alltså det är så kul. Jag brukar alltid få av min svärfar, får jag en inslagen tegelsten varje år på julafton. Men det är så här. Men det där är ju mer så här. Ja, men det är ett skämt. Alltså jag fattar ju, det är en rolig grej. Och han, och sen tror jag att det är uppror mot julklappshetsen säkert. Ja, lite grann. Vad gör du av tegelstenarna? Sparar jag brukar lämna dem på tomten där. Jag har en hög där. Är det så man gör med presenter, Ola? Ja, exakt. Och spydde ner med en massa korvar i deras kyl. Vi är mitt i en väldigt intressant historia här. Men också ett radioprogram som heter Vakna med Energy. God morgon! Duktiga när ni gör det kör, tycker jag. En gång till. Smurf. God morgon! Nej, okay. It's over. Fail! Jag blir inte irriterad. Vad fan? Du ska få en applåd. Ja, tack. Kämpa. Kämpa. Bra kämpa. Hockeysnyttning när jag liksom är ute och springer. Nej, precis. Precis. Nej, men det är väl inte äckligt. Jag tycker faktiskt inte att det är äckligt. Man snyter sig bara. Men det jobbiga var att det precis då så blev jag omsprungen av en så här superhurtig tjej och snyter mig rätt på hennes kind. Nej. Och så hon bara skriker så här. Ja, det är inte lätt att vara queen, men någon måste ju vara det också. Ja, så är det. Niall Horan, min favorit från One Direction. Han fyllde år igår. Grattis, Niall! Dagen till ära så fick han dock sin Instagram hackad av några fans. Nej. De här fansen var själva lite sugna på att få lite nya följare. Och det skedde alltså som så att de hackade in sig på hans Instagram och la upp skärmdumpar på sina egna Instagramkonton och Snapchats med uppmaningen då att Liams följare då, Niall följare då skulle följa de här kontorna. Liam märkte ju inte det här på flera timmar, men till slut så skrev han en tweet på sin Twitter att någon idiot har hackat honom på Instagram men var dum nog att tagga sig själv i bilderna som de la upp. Så det är nu anmält och slutet gott, allting gott. Ja. Men lite kul ändå. Hade han bajskorv 123 som password eller? Eller typ av 4 nollor. Ja. Kom igen nu hörni, var lite kreativa med era lösenord så slipper ni göra en Niall så att säga. Drake... Han är inte som vilken granne som helst. Ni vet när man har fest och folk kommer och knackar på eller bussar störningsjouren på en och så blir det dålig stämning. Mm. Det kunde ju ha hänt Drake, för han hade fest nu i helgen. Och det var några grannar som kom och knackade på och klagade liksom att så här, han skulle dämpa sig, det var för mycket spring, för mycket fest och sådär. Och det Drake gjorde då är någonting som vi alla förmodligen drömmer om att kunna göra. Han cashade 30 miljoner kronor och köpte ut sina grannar. Nej. Så att han, när liksom humöret faller på, kan ha fest ostört. Alltså. Men det är så kul den kommentaren va, som han drog. Ba, you know what?
I'm gonna buy you out. Get the fuck out of here. Och så funkade det också. Min skärm är gnisslig, eller vad heter det? Mycket teknikstrul här. Mycket skit bakom spakarna. I studion just nu, alltså. Ja, men jag vill ju ta av mig någonting. Ja, okej. Okay. Mm. Nu kommer ingen gå in och anmäla sig. Två personer kommer komma. Ja, ni kommer behålla kläderna på, förhoppningsvis. Popcorn som fastnar i tänderna. Oh. Alltså, jag vet inte vad, jag vet inte om det är fel på mina tänder, om ni känner igen i det här. Men nej, jag men... kan alltså få alltså, riktiga, alltså, brutala infektioner i mitt tandkött för att det flyger upp såna här popcornkluttar från majsen. Ja, men det är ju inte en optimal produkt. Nej. Den fastnar ju överallt. Men alltså, det kan ju sitta så länge. Och det gör så ont. Alltså, det är verkligen... alltså, det är sant. Det förstör allt. Och sen sitter man typ och slickar och försöker med tungan dra ut den här lilla klutten i typ hela filmen. Då ser man ut som att man har bitit i citron. Och efter också på natten. Det ser inget bra. Min mormor köpte ett par kalsonger till pappa. Mm. Problemet var att det var ett par stringkalsonger. Ah, va? Det var en mental bild vi inte behövde denna vara om. Nej. Jo, Karin, men han använde dem. Men jag också gjorde det. Jag hade tuggum i munnen. Oh, och så vände jag mig och kastade det bakåt. Och så bara sulade jag mitt in i en kostymgubbers ansikte. Men det var verkligen... alltså, du vet när man bara vänder sig upp och så kastar man iväg det bara. Nej, jag vet inte. Vilka är ni människor? Vad gör det, ni? Det var händer ju. Oh, nej. Här är Ola Lustig, Ellen Bergström och Daniel Paris. Oh, nej. Trevlig fredag. Och jag kan inte det där sista. Med Sara Larsson. Då kör vi.